Kör. Nu är vi tillbaka. Vi går och jalla till Vigården om vi ska hinna med alla julbestyr. För jag måste hinna, för jag måste gå sen. Till vad? Hallå? Vad? Vad ska du gå till? Vingårdens, vi har glögggrej med baronessan, julbestyr. Ja, men efter. Jaha. Vi har fått ett par vänner och deras pappa är kemist. Så vi tänkte göra lite kemistgrejer eller vad det nu är. Kemistgrejer? Experimentera typ och göra så här explosion. För vi köpte en grej i London när vi var på Tekniska museet där. En grej som heter Chemistry. Och där ska man typ, ja, det är jätteroligt. Göra olika grejer som kan explodera också. Alltså inte såna explosioner. Wilhelm, höj din mick. Bättre. Ja. Tycker du min? Jag vill inte ha för nära för då blir det så här dåligt ljud. Ja, men tycker du min svarta häst är fin? Ja, men jag tycker min är finare. Men skulle du kunna ha en sån här svart? Maybe. Okej. Okay. Hej Sanna. Det är full rulle på byggeriet. Och vi skulle behöva lite extra hjälp om du har tid. Läxer du in muren har vi stapplat unga med konflikt och saftkrut. Och vi behöver ta... Okej. Nästa. Jag vet att baronessan pratar väldigt snabbt. Vadå? Nästa. Vad menar du? Gud, vad många glöggflaskor. Alltså gud. Orkar inte. Hon är alkoholist. Fast det här gör man för julklapparna. Alltså gud, hon är alkoholist. Emily, vad gör din häst på min häst? Jag tror våra hästar är kära. Nej! Gud, vad lång tid det här tar. Gud, vilket konstigt ljud det blir. Jag vågar inte ha för högt, för då kanske inte jag hörs. Hallå. Alltså, tror jag man gör. Så jag tror att detta är bättre. Ja. Fast jag tror du hörs väldigt lite, Wilhelm. Ja, men ni kanske vet att jag har dålig mick. Försök så här prata skithögt. Okej, jag hoppas att... För jag vill inte att det ska bli så här brus när det blivit i några förra videos. Det blir inget bra. Testa höja till så att det blir brus. Nej, jag vill inte. Du kan ju testa så kan vi se hur det låter. Ja, du kan ju titta på mina videos. Aha, okej. Som du aldrig gör. Vänta. Nej! Vad? Just det, sen ska man... Vänta, är din Froststar, är det en tjej eller en kille? Vad är din för något? En tjej. Okej, då är det här en kille. Då var det där jättekonstigt. Tack Sanna för hjälpen! Eventuellt behöver vi mer extra hjälp senare när det blir ännu mycket tryck i fabriken. Okej. Ja, men tack skintara gamla... Nu ska vi till Veildale och hjälpa Elisabeth, så vi måste jalla. Jalla, jalla, ett och tre. Jalla, jalla, alla balla. Eller hur sa han? Det var stjärnhoppningen, får jag kolla på stjärnhoppningen? Ta inte fel nu. Det är byn Veildale, inte Veildale. Vad ska vi till spela in? Choklad. Ja, jag har en sån här stor chokladtomte. Jag har en sån här dubbel choklad. Jag till att de finns i köket. Ta en. Oh my God, jag läsa? Ska du, nu får du läsa, Wilhelm. Okej, vänta där. Just det, nu kommer jag på. Läs nu. Alltså, hon är så ung, men hon är ändå... Under julen går det åt mycket stearinljus. Nej, det var jag som läste den. Man läser... Under julen går det åt så mycket stearinljus. Det är mycket när mörkret faller på men viktigt... När mörkret faller på. Men viktigt är att man kommer ihåg att släcka ljusen. Och aldrig ha ett hus i en ljusstake som kan ta eld. Nåväl, har du tid att hjälpa mig att skapa ett dussin ljus? Det skulle verkligen betyda mycket. Här, ta den här pinnen med snöret. Döppa tunn med varmt stearin några gånger så blir det fina julljus. Jag har stappt ljus i verkligen. Jag tror vi måste hoppa av hästarna ändå. Ja, jag tror det. Man ska stappa jättemånga gånger.
Nej, 6 gånger, det är inte så mycket. 6 gånger, i verkligheten ska man typ göra över 20. Ja, det ska man. Det är så massa stearin i ett stort kar och så ska du köra. Ja, men det är som man gör ljus ju så att. Ja. Det finns ett ställe på Söder där man kan stöpa ljus, det är jättebra. Okej. Tack för hjälpen. Ja, vi förstår. Nu måste vi ringa för upphämtning. Nu kommer jag först i färjan. Nej, du tar jo, för jag bor ju också på fotpinta nu. Hej då, Emily. Nej! Jag tror det är sämsta vägen. Men jag tog bättre kläder på mig. Nej, Emily. Nej, fy, bajs. Färjan är här! Nej, vi kommer inte hinna! Nej! Hej då, Emily. Nej! Inte färjan! Nej! Ni gråter! Det är okej. Nej! Tycker jag går runt och leda hästen medan. Noob. Nu ska jag dressyr. Jag ska skriva något jättekonstigt i chatten. Det där tar så lång tid, Wilhelm. Du får också göra något roligare som jag. Okej, men titta. En gång så för alla. Gick jag på en väg, men sen så snubblade jag på en hund bajskorv. Ej! Ja, Wilhelm kom och led hästen. Man kan inte se att jag skrivit bajskorv. Wilhelm! Ja, vadå? Mikachu, 1, 2, 3! 1, 2, 3! Här! Era små... Överge! Folk! Wow! Ploppen! Plockle! Skroten! Jag fattar inte vad det här betyder. Exakt, vad betyder? Betyder XOXO. Aha. Stora bokstäver. Woo! Hej då, Emily. Hej då. Hejdå. Alltså mitt och Wilhelms ställ på färjan är att stå här. Hur smart är inte det? Wilhelm, jag ska testa så här. Kommer jag åka ut? Jag tror det. Det tror inte jag. Det är massa tjejer som står där vid... Det var många det var på färjan. Alltså det är så många som har tjejer hästar. Och jag tycker den där gråa är så fin. Och den vita. Så jag ska skaffa den vita någon gång. Yay! Oh my god! Alltså det funkar ju alltid så bra. Jag ser en jättegullig julgran bredvid mig. Det är så tråkigt att hålla på och åka. Ja, men musiken är skitfin tycker jag. Mm. Ja, välkommen i Gyllene Dalen. Inte... Vet du, att jag funderar verkligen, Gyllene Dalen, det är det lugnaste stället på hela Star Stable. Vet du, jag såg hur Raptor sjöng idag. Ah! Är det på torsdagar? Ja, det är det. Ja, det är det. Hejo, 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 yo. Men det kan vi avsluta med. Du, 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 du. Hejo, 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 hej.
Hej då, hej då, hej. Hej då. Hur kan du vara så snabb av? Hur kan du vara så snabb från färjan? Vi vet exakt var man ska rida. Det är för att vi åker hit så ofta. Och så? Jag tjuvar inte. Alltså jag ska köpa den där karta hästen, jag lovar. Men du kommer ändå inte bli more swag. Fast jag är redan more swag. Tomten är här, Wilhelm. Ja, vi ska flyga och släppa massa julklappar. Ho, ho, jag har så mycket paket att dela ut. Kan du hjälpa mig att dela ut paket till Jarlahems invånare med hjälp av min släde? Det är helt ofarligt. Håll dig bara i släden och se till att pricka alla skottstenar med paket. Du måste starta från ett högt berget plats. Så varför inte starta upp i det där höga tornet här i Jarlahem? Bryt upp dit och starta din fantastiska julklappsutdelning. Renen möter upp dig där upp med släden. Man får två! Man får två! Önskningar, I know! Yeah! Och så ni som har tittat på mig ett tag, ingen gör det. Men i alla fall. Alltså, gud. Jag sparar så himla mycket, det är skitbra. Hur många har du? Önskningar, jag har typ 18, tror jag. Oh my god! Precis som förra året och den här musiken. Jag älskade det här, det var så roligt. Oui. Alltså gud, det låter som att katta på. Jag åker nu. Jag åker nu. Mm. Ja. Ja. Jag gillar inte att man inte kan styra. Jag kan inte se mig själv. Och Ren skakar rumpan till musiken. Till takten. Det är så gulligt. Man ska dela ut 35 julklappar. Det är det som jag tycker är jobbigt. Men jag tycker det ser så fint ut. Nej, jag glömde. Ni som såg, jag glömde här i hörnet. Oh, nej. Det här är så roligt. Men alltså, hur ska man hinna den där? Jag glömde den i hörnet. Jag vet. Menar du den som var typ efter en som var jättehögt uppe? Ja. Ja. Gud vad gulligt. Vilken fin stjärnhimmel. Jag tittar åt helt fel håll. Alltså, åh, vad fina. Alltså, gud, vad fint det är! Herregud. Månen! Min mamma, hon vill bo här i Jarlahem. Det är mamma? Ja. Ja, Jarlahem är faktiskt ett av de finaste ställena, tycker jag. Det är faktiskt väldigt fint här, men det som är grejen, det är långt från allt annat. Så jag vill inte bo här. Men annars skulle jag faktiskt bott här om man kunde ta transporten till Fortvinte härifrån. Fast Fort Pinta är jättenära, det är bara att ta färjan. Mm. Jag tycker det ska gå bussar. Oj, hörni. Titta, mina ben hänger utåt. Vadå dina ben? Benen hänger utanför. Hur såg du det? Titta där nedanför. När ser man det? När liksom, vet du, det är lite uppifrån. Eller nerifrån view. Ibland ser man det. Dun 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 dun. Alltså, åh, det är så fint. Hur många har ni delat ut? Jag har delat ut 22. 26. 23, 24. Nej, du är redan där. 25. 27. 26. 28. I laugh very very evil. 28, 27 menar jag. 28. 29. Vad är du på? 29. Ja. Nu flyger man ner. Gud vad lågt man flyger nu. Man kan se allihopa rida. Dun, dun, nej, nej, nej. Du rider. Ja, tack. Jag hatar den där rök. Stället är så äckligt.
32 har jag gjort. 33. 34. 34. Det är väldigt gulligt, men det tar sjukt lång tid. Jag vet, det här tar så lång tid. Fast det är väldigt roligt, alltså jag tycker man måste göra det en gång om året. För jag, nu är jag på 35. Sådär, nu är jag klar. Oh my god, du landar på taket. Gud vad gulligt allting är. Så cute. Nu är jag färdig. Men ciao Emily. Är du färdig? Ja, men jag tog sämsta vägen. Vart är min häst nu då? Yes. Min häst är kvar här. Så, Wilhelm, ska vi ta avsluta videon nere vid tomten? Da. Ja. Let's go and avsluta. Let's go. Men, aha. Jo, men. Jag är nere vid tomten. Okej, nu är jag nere vid tomten. Nu ska vi prata med han bara. Nej, kan man bara ha 20 ansikten? Tack för hjälpen med paketutdelning. Det sparade mig verkligen mycket, mycket tid. Jag önskar dig en riktigt fantastisk god jul. Nej, okay. Vad dåligt. Man kan bara ha 20 önskningar. Hörrni, idag tar jag jättemycket julklappar. Wilhelm, vi avslutar först så gör vi det sen tillsammans. Okej, men jag fick ett sadel, aha, som jag har. Okej, vi avslutar. Jultrends. Okej, allihopa. Ha det så bra. Hej då! Hej då!